Välkommen att fira högmässa idag på fjärde söndagen i advent. Temat idag är Herrens moder. Välkomna till er som är här och till er som följer oss via digitala sändningar. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de finns på sidan 1279 till 1280 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till julinsamlingen för ACT Svenska kyrkan. Och dagens evangelietext handlar om Maria och Elisabet, kvinnor som båda tackade ja till att gå in i en uppgift trots omvärldens ogillande och fördömanden. Många flickor får inte möjlighet att välja sin framtid. Varje dag gifts barn bort. Flickor könsstympas och kvinnor utsätts för våld i sina hem. ACT Svenska kyrkan kämpar för att alla flickor, alla barn i världen själva ska få bestämma över sina kroppar och sina liv. Ingen flicka ska giftas bort. Tack för din gåva som ni kan lämna antingen via Swish eller lägga i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att vi har nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Jag vill också påminna om att ikväll klockan 18 är det en konsert och då är det Karlstads motettsällskap som bjuder oss på Maria-musik. Övriga gudstjänster och aktiviteter fram till jul kan ni läsa om på hemsidan eller i iläggsbladet som ni fick med era program. Efter högmässan kommer det också vara ett enkelt kyrkkaffe här nere. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Nu får vi snart lyssna till klockringningen.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Idag på den fjärde söndagen i advent handlar texterna om denna glada förväntan som man känner när man anar att det kommer att hända något stort. Känslan av att man får hålla jublet tillbaka en liten stund till, tills man får släppa loss sin glädje över att ett stort löfte går i uppfyllelse, över att frälsaren kommer, att ett litet barn ska födas. Men ärligt talat, i år så är det svårt med just denna känsla, svårt att komma in i denna glada julstämningen och sitta i ett varmt hus med lysande julgranar när man vet att några tusen kilometer bort så sitter folk i mörkret utan el och värme och i förtvivlan över saknade anhöriga och en oviss framtid. Där känns det som om räddningen kanske aldrig kommer. Här i domkyrkan då har vi en mässhake som ni ser här. Det hör till Mariadagarna. Den är himmelsblå och ska symbolisera att himlen kom till jorden i barnet som Maria burit och dess ankomst vi firar om knappt en vecka. Så tänk, låt oss ta hjälp av Marias glädje och tillförsikt. Låt oss trots allt onda som sker i världen glädjas med Maria. Låt oss ta del av hennes hopp och starka tro på att Gud kan göra stora ting. Då hittar kanske en liten glimt av hennes glada förväntan sin väg in i våra hjärtan. Låt oss vända oss till vår Gud och be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen.
Vi ber dagens bön. Livets Gud, tillsammans med Maria väntar vi på barnet som ska födas. Vi prisar dig som låter stora ting ske. Hjälp oss att som Maria vila i tillit, tro på dina löften och övervinna all rädsla. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Under en lång tid led Israels folk under andra folks styre. Först var de slavar i Egypten, därefter förtrycktes de av Assyrien och under profeten Jesajas tid togs de som fångar i Babylonien. Men Jesaja återger hur Gud lovar att en dag befria sitt folk. Vi läser från Jesaja kapitel 52 och verserna 7-10. Härligt är att höra budbärarens steg när han kommer över bergen. Han som bär bud om seger, som ropar ut goda nyheter, bär bud om räddning och säger till Sion: din Gud är konung. Hör, dina väktare ropar och jublar. Med egna ögon ser de hur Herren vänder åter till Sion. Brist ut i jubel, Jerusalems ruiner. Herren tröstar sitt folk och friköper Jerusalem. Herren visar sin makt och helighet inför alla folk. Hela jorden ska se hur vår Gud räddar oss. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Episteltexten är hämtad från Korintierbrevet, 17 kapitlet, första kapitlet, verserna 17-22. Paulus hade grundat församlingen i Korint. Han hade planerat att besöka den igen, men tvingats skjuta upp besöket. Därför skriver nu Paulus och Timoteus ett andra brev till församlingen. Vi läser en del av inledningen. Härligt är att höra budbärarens steg när han kommer över bergen. Han som bär bud om seger, som ropar ut goda nyheter, bär bud om räddning och säger till Sion: din Gud är konung. Hör, dina väktare ropar och jublar. Med egna ögon ser de hur Herren vänder åter till Sion. Brist ut i jubel, Jerusalems ruiner. Och nu har jag tappat bort mig, så nu börjar jag att läsa brevet. Är jag så mänskligt svag i mina beslut att jag säger ja och nej på en gång? Gud kan ju gå i god
för vad jag säger till er, och inte är både ja och nej. Guds son, Kristus Jesus, som vi har förkunnat bland er, jag och Silvanus och Timoteus, han var inte både ja och nej. I honom fanns bara ett ja. Ty alla Guds löften har fått sitt ja genom honom. Därför säger vi också genom honom vårt amen, Gud till ära. Det är Gud som befäster både er och mig i tron på Kristus och han som har smort oss. Han har satt sitt sigill på oss och gett oss anden som en borgen i våra hjärtan. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas. Några dagar efter ängelns besök gav sig Maria iväg och skyndade till en stad i Juda bergsbygd. Hon gick till Zacharias hus och sökte upp Elisabet. När Elisabet hörde Marias hälsning sparkade barnet till i henne och hon fylldes av helig ande. Hon ropade med hög röst: välsignad är du mer än andra kvinnor och välsignat det barn du bär inom dig. Hur kan det hända mig att min herres mor kommer till mig? När mina öron hörde din hälsning sparkade barnet till i mig av fröjd. Salig hon som trodde, till det som Herren har låtit säga henne ska gå i uppfyllelse. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
God förmiddag på er allesammans här i domkyrkan och där hemma. Så gott det är att få samlas till gudstjänst. Idag tänder vi det fjärde adventsljuset. En tydlig signal om att det snart är jul. Och i gudstjänsten så här på fjärde söndagen i advent så riktar vi ju uppmärksamheten mot Maria. Fattas bara annat, kan man tänka. Om Gud skulle bli människa i det lilla Jesusbarnet krävdes ju en mamma. Som så mycket annat gudagott här i världen så förutsatte också julens under en insats från en kvinna. Fjärde söndagen i advent markerar alltså den första av kyrkoårets Mariadagar. Och det är inte en tillfällighet att domkyrkans egen Maria-röst, Vox Maria, sjunger för oss här idag under ledning av Enneken Berglund. Så fint och så högtidligt. Och jag tror jag talar för oss alla här när jag säger tack ska ni ha. Temat för gudstjänsten är Herrens moder. Det finns inte mycket att säga om den rubriken. Sakligt sett så är den ju riktig. Maria var ju Herrens, Jesus moder. Men låter inte Herrens moder lite högtravande ändå? Lite stiltigt sådär? Kanske är det en kvarleva av en mer generell tendens i kyrkohistorien att upphöja Maria så mycket att det allra viktigaste med henne, att hon var en människa som du och jag, riskerar att gå förlorat. Bilden av Maria omgärdas av seglivade föreställningar bland oss kristna. Att Gud verkar bara genom människor som liksom är rena och blanka i själen. Inte solkiga och smågrumliga och tvehögsåsna och kantstötta som vi själva. Men så är det ju inte. Vi behöver vara vaksamma på den distanserande verkan som det där idealiserandet av Maria kan ha. En verkan som kan skymma vår blick för att hennes berättelse samtidigt är berättelsen om dig och mig och våra ofta allt annat än idealiska liv. Ja, jag vill hålla fast vid att Maria var en människa som du och jag. För mig var hon Jesus mamma. Den korta passage som jag läste nyss är ett känt motiv i kyrkokonsten. Allt sedan kyrkans tidigaste århundrade har Maria och Elisabet avbildats sida vid sida. Detta eftersom mötet med den gravida tonårsflickan och hennes likaledes gravida äldre släktning tillmäts frälsningshistorisk betydelse. Elisabet är den första levande människa som bekräftar det Maria dittills varit den enda att känna till. Att Gud verkligen äntligen skulle infria sitt löfte om att låta Messias födas in i världen. Ja, visst är det väl så att Lukas dramatiserar och lägger berättelsen till rätta. Till exempel detta att blotta åsynen av Maria, eller rättare sagt Marias röst, gör att Elisabet fylls av helig ande och ropar ut sina välsignelser över det liv som börjat gro i det ungas inre. Och som en del av denna förundran så skriver Lukas att också Elisabet för första gången kände av kvickningen, som det heter, när hennes eget barn, som vi ju vet är Johannes döparen, sparkade till i magen. Guds löfte skulle infrias. I Lukas evangelium så följer sekvensen om Marias och Elisabets möte direkt på bebådelseberättelsen som vi läste på Marie bebådelsedag. För 9 månader sedan
så firade vi den gudstjänst här i domkyrkan. Då sjöng också Vox Maria om Gabriels besök och den unga Marias modiga ja till att axla uppgiften att bli Guds mamma i världen. Men jag tror att ingen av oss som följde det hemifrån eller var här glömmer bort eller glömmer upplevelsen av hur Maria från Tjernihiv, den 12-åriga Maria från Tjernihiv som just hade kommit till Karlstad från krigets Ukraina. Då hade kriget just brutit ut. Och hur hon sjöng sin Maria-sång här i kyrkan. För mig i alla fall var det ett stort ögonblick. Och just under den gudstjänsten så blev det så tydligt för mig att min egen erfarenhet, vår egen erfarenhet av att vara människor kan hjälpa oss att närma oss Maria på ett sätt som handlar om mer än beundrande beskådan av en himladrottning eller en hjältinneinsats i historien. Ja, jag tror att det är genom att jorda Maria, att hålla fast vid hennes mänsklighet som hennes berättelse faktiskt kan hjälpa oss att leva. Ja, om vi går nära och tänker oss in i Marias belägenhet efter, direkt efter ängelns besök och liksom tar med vår egen livserfarenhet så ligger det ju till exempel väldigt nära till hands att hon då var tagen av situationens allvar. Att hon kanske var chockad, skräckslagen och kanske till och med i upplösningstillstånd. Hennes ja, hennes modiga deklarerande, ja jag är Herrens tjänarinna, må det ske med mig som du har sagt, innebar ju onekligen att hon satte sitt eget och sin familjs anseende och kanske också liv på spel. Det är inte omöjligt att Maria då kallsvettig förebrådde sig. Vad har jag gjort? Hur kunde jag vara så dum att jag sa ja? Och hur tusan ska jag klara detta? Jag föreställer mig alltså att bebådelsen, åtminstone till en början, drev Maria in i det slags ensamhetens mörker. Som Dag Hammarskjöld beskrivit så här i sina vägmärken. Trött och ensam. Trött så sinnet värker. Nedanför hällarna silar smältvattnet, fingrarna är stumma, knäna skälver. Det är nu du inte får släppa. Andras väg har rastplatser i solen där de mötas. Men detta är din väg och det är nu du inte får svika. Gråt om du kan, men klaga inte. Vägen valde dig och du ska tacka. Det finns beröringspunkter kan man säga mellan det uppdrag som Maria åtagit sig och Dag Hammarskjölds. Hon skulle föda Gud in i världen och Hammarskjöld var ju en gång FN:s generalsekreterare med världsfreden på sina axlar. Båda exceptionella liv och exceptionella uppdrag av olika slag. Och samtidigt så är de inte väsensskilda på vad som kan möta i alldeles vanligt liv, till exempel ditt och mitt. Förr eller senare i livet ställs vi inför uppgifter som vi inte kan förstå hur vi ska orka eller hantera och än mindre ro i land. Stunder då vi bara vet att en stafettpinne har landat i handen på oss och vi kan inte backa ur och det är på oss det hänger nu. Det kan handla om situationer i yrkeslivet där man måste larma om orättfärdiga ordningar och förhållanden. Det kan handla om elräkningar som dimper ner nu och som vi inte fattar hur vi ska kunna betala. Men oftast tror jag det handlar om att vi på ett eller annat sätt måste vara starka och uthålliga på grund av till exempel en anhörigs sjukdomsperiod och långvariga behandlingar. Eller att genomleva sorgen efter en älskad som gått bort
eller någon som allt mer försvinner från oss in i demenssjukdomens dimma. Ja, många av oss, jag vågar säga de flesta av oss, vet en hel del om oron och ensamhetens ödslighet. När vi bara måste orka. Vi har varit i närheten av Marias belägenhet. Och om vi jordar henne genom att ta till oss hennes berättelse genom denna erfarenhet, kan vi också låta henne hjälpa oss att se nya vägar för oss och våra egna liv. Hon kan hjälpa oss att göra upp med tokiga idéer som vi får lära oss en barnsben om att de riktigt svåra grejerna i livet, de klarar man bäst på egen hand. Själv är bäste dräng, heter ju till exempel. Och till skillnad från Dag Hammarskjölds ståndaktiga dikt kan Maria påminna oss om, hennes liv påminna oss om, att också den som ställs inför livssituationer som kräver hjältemod kan behöva andras stöd för att orka. För även om vägen går uppför och det kanske bär emot, så skyndar Maria upp till staden i Juda bergsbygd. Det har ju Lukas berättat för oss idag. För den som är i upplösningstillstånd kan ju bara en annan människa ge konturerna åter. För Maria var Elisabet denna andra människa. Trots att allt förändrats så litade hon på att Elisabet skulle förstå och tro på det oerhörda, och i alla väder står vid hennes sida. Men det skulle ju visa sig, som Lukas berättar, att Elisabet skulle skänka henne Maria så mycket mer än tröst. För det är inte med en bekymmersrynka mellan ögonen som Elisabet möter tonårsflickan som råkat i olycka, som det hette förr i världen. Utan med jublande glädje och bekräftelse möter hon henne. Hon säger: Maria, det kommer att bli svårt och det kommer att bli hårt. Men det finns liv och framtid i detta. Tro mig, jublar Elisabet. Vi glömmer ofta att mötet mellan Elisabet och Maria också hör bebådelseberättelsen till. Och att det faktiskt är först när Maria få ta emot Elisabets tro, hopp och kärlek, hennes glädje och hennes välsignelser, som hon själv för första gången ger uttryck för detsamma. För den glädje som vid sidan av ångesten och oron finns i uppgiften att infria Guds löfte till världen. Det är inte vid ängeln Gabriels besök som hon brister ut i sin lovsång. Hon låter alla källor inom sig brista fram i glädje när hon är hos Elisabet. Jag ska snart ge mig. En minut till. Det lackar mot jul, men alltjämt befinner oss i advent. I fastetiden, förberedelsetiden för den stora högtiden. Tid för självprövning och att öppna oss för möjligheten att vi skulle kunna leva lite mer som de som vi är skapade till att vara. Fattas bara annat, kan man tycka. Hur skulle det se ut om vi tänder ljus i fönstren och hänger upp julstjärnan och samtidigt inte putsade upp ljuset inuti oss själva? Idag tänker jag på att Maria hjälper mig att se och inspirerar mig att göra upp med mina egna fåfänga hjältekomplex. Att jag ska klara allting själv. Att jag ska vara stark och uthållig. Om hon kunde gå till någon hon litade på med sin oro och kanske sin skräck, varför skulle inte jag kunna göra detsamma? Bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Så står det ju skrivet.
Och Elisabets bemötande av Maria, är inte det uppfordrande? Det ställer ju liksom våra liv, ställer ju liksom frågor till våra liv. Frågor som har med vårt sätt att möta varandra att göra. I vilken utsträckning kan vi mobilisera Elisabetkraften inom oss och med henne som förebild hjälpa den som är i ett utsatt läge att se möjligheter, se Guds skapande närvaro och verkan också i de tuffaste och utmanande lägen. Tänk om det är vår bestämmelse som människor att vända varandras oro till förväntansfylld lovsång. Ja, Marias och Elisabets möte har skildrats i kyrkokonsten i ett par årtusenden nästan. Och gemensamt för alla dessa olika bilder av Elisabet och Maria tillsammans, det är att de håller om varandra, de där två kvinnorna. Det intressanta är att evangelisten Lukas skriver ingenting om någon kram. Kramen mellan de båda gravidorna kvinnorna är ett uttryck för konstnärlig frihet. För vad som kan ske bortom idealiserande tolkningar av de människor som möter oss i Bibeln. Jag tror att när vi som kyrkokonstnärerna vågar gå nära och ta med vår egen livserfarenhet, fantasi och empati när vi läser Bibeln, öppnas också möjlighet till identifikation, att vi får syn på vilka vi är och vilka vi en gång ska bli. Och att den verklighet, den gudagoda verklighet som Maria frammanar i sin lovsång, en gång kommer att bli vår. Min själ prisar Herrens storhet. Min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund ska alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig. Hans namn är helig. Och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar dem som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras troner och han upphöjer de ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor och rika skickar han tomhänta bort. Han tar sig an sin tjänare Israel och håller sitt löfte till våra fäder. Att förbarma sig över Abraham och hans barn till evig tid. Amen. Jag har tänt ett ljus. Se det brinner stilla i mitt hus. Och jag hör en sång som en liten flicka sjöng en gång. Tänk om ni kom hit och fick se hur marken ligger vit. Allt är som det var. Julen är på väg och jag finns kvar. Thank you.
gör mig varm när vinden blåser kall. Nya barn är här, de är ännu mitt i det som är. Det är de som vet, för de har en egen hemlighet. Allt vi inte ser, änglabarn är snön som faller. Och så låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans infödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gudfaders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 478. Thank you.
Så låt oss be vår förbön. Kärlekens Gud, du som lät mäktiga ting ske genom Maria, du vars namn är heligt, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för Maria och för hennes föredöme. Tack för hennes mod och hennes starka vilja. Tack för att hon inte vek undan för världens motstånd. Vi ber om samma kraft för oss som är människor i dagens värld. Hjälp oss att leva i inspirationen från hennes uthållighet och styrka när vi tar plats i de utmaningar som du ger oss i vår tid. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Din kyrka ber om uthållighet i stödet till de små, så som Maria värnade den nyfödde Jesus. Vi lägger fram arbetet med barngrupper och gudstjänster inför dig och ber att det ska få ge trygghet, glädje och gemenskap med dig. Tack för förtroendet som vi som kyrka fått att värna de skyddslösa och behövande. Vi ber för människorna i Ukraina och för alla som drabbas av krig och våld. Låt aldrig kyrkan tröttna på att stå på de svaga sida. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjälp oss att lyssna efter ditt ord och din vilja och att som Maria sträva efter ett liv i lyhördhet och mod. Gud, låt din ande tala till vår ande på djupet så att vår vilja samverkar med din vilja. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som har blivit döpta i vår församling. Vi ber för Lili och Frank. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Kerstin Elisabeth Andersson, i en ålder av 86 år, en månad och 27 dagar. Hilding Gunnar Larsson, i en ålder av 97 år, 7 månader och 15 dagar. Stig Lennart Lindgren, i en ålder av 85 år, 11 månader och 27 dagar. Britta Maria Nilfors, i en ålder av 99 år, 2 månader och 13 dagar. Och Bengt Per-Erik Svensson, i en ålder av 85 år, 8 månader och 16 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vår stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och för dem som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber också för den världsvida kyrkan, med de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå-gemenskapen. Idag ber vi särskilt för kyrkan i Norge
Oslo stift, biskop Kari Weideberg, för kyrkan i England, Durham stift, biskop Paul Butler och biskop Sarah Clark, och för den skotska episkopala kyrkan, Moray stift, Ross and Katniss, biskop Mark Strange. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som ständigt förnyar vår kraft och glädje i vardagens arbete för ditt rike. I Jesu namn. Amen. Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek.
Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lejonen och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lejonen och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i helighet bär vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Guds frid. Guds frid. Kom, nu är allt till rätt. Thank you.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Låt oss. Han bevarar oss till evigt liv. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Vi tackar och ber. Kristus, du kommer till din kyrka, till var och en av oss. Tack för att vi får möta dig i bröd och vin och att vi får vara med Maria, ett hoppets tecken i världen. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Thank you.
Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.